Bollnäs är tillbaka i Allsvenskan efter 10 år i ettan. Hans Åström är tillbaka i Bollnäs. Årets man och höstens nykomling hade med sig nästan halva stan till bortamatchen i Stockholm. Bollnäs må ha årets man. Hammarby har ju 90-talets. Jonas Claesson behövde 50 sekunder för att smälla in säsongens första mål. Säsongens nyförvärv följde upp kort därpå. Göran Rosendahl dribblar med halva Hälsingland. Och får straff. Claesson igen. 2-0 efter 5 minuter. Och medan bollnäsarna grubblade snurrade Hammarby och nye Andreas Lindström in 3-0. 3-0 på 10 minuter. Det släckte glöden i bollnäsklacken. Matchen var körd, trodde Hammarby. Via hörnor och Kalixkillen Patrik Palle Rönnqvist kom Bollnäs med i premiären. Reducering nummer 2. 5 minuter efter ettan. Och så kvittering. 3-3, Palle Rönnqvist igen. 3 mål på 9 minuter. Och faktiskt också ett fjärde före paus. Magnus Granberg. Med lite flyt. 4-3 för Bollnäs efter den svarta starten. Chockad var vi. Det är tungt att få en sån där start. Man vet inte vad man ska göra. Det bara smäller där bak. Vilken utdelning sen. Ja, skönt. Nu är det 2 hörner och lite annat. Så att nu ska vi ha dem. Det är bara... Ja, Åström hittar snabbt Granberg i andra halvlekens inledning. 3-5 och nykomlingarna är hetare än någonsin. Bollnäs spelade smart och effektivt, framförallt på hörnorna. Per Gustafsson, 3-6 med 20 minuter kvar. Matchen var körd, trodde Bollnäs. 2 minuter senare, Andreas Lindström, 4-6. I samma spelminut, samma spelare, 5-6. Lindström hämtad från Sirius, nu 3-målsskytt. Hammarby tryckte på en mer och fick utdelning. Henrik Cederbaum, 6-6. Det hördes över hela Söder. Bollnäs var lika förvirrat som i början. Och med 8 minuter kvar stängde Jonas Holgersson in 7-6 för Hammarby. I en match som glödde lika mycket som inramningen. Är det så här ni ska spela? Nej, det är väl inte riktigt. Men det var skapligt tryck i slutet på matchen i alla fall. Då syntes att vi var beslutsamma. Ska man tappa 6-3? Nej, å andra sidan ska inte de tappa 3-0 heller. Men... Nej, det är för dåligt av oss. Katastrof.